13-11 i matte 1b, 13-17 i röd matte 1a, 13-18 i gul matte 1a. Ska vi titta. Det kinesiska tangrampusslet består av en kvadrat som delat i 7 delar. Som ni ser här, A, B, C, D, E, F, G. Hur stor andel av pusslet utgör A? Ska titta på A först. Kanske vi kan skriva här. Sidan här. Titta på A. Som ni ser här, om jag delar 4 delar då. Så betyder A och B egentligen är lika. Så A är en fjärdedel. Som ni ser här. B, A och B. Så, som ni ser, de är lika. B och här är B. Är också en fjärdedel. Så A adderat med B är en fjärdedel. Adderat med en fjärdedel eller 2 fjärdedelar eller en halv som vi har sagt. C, G, och det här kanske lite svårare att se, därför att om jag fortsätter med den här, så har jag 1, 2, det samma med den här. De är lika stora dessa. Så har jag den fyra delen, en fjärdedel är delat i 1, 2, 3, 4. Så har jag 16 stycken egentligen. Så har jag 2 16-delar. Eller en åttondel. Om man delar båda täljaren och nämnaren med 2 så har jag en åttondel. Vi tittar på C, är det E. Här är det E. Den här är 16 nu. Som vi har konstaterat. Allting är 16 nu då. Så har vi E är en sextondel. Bara en av såna är en sextondel. F. F är 2 stycken som ni har sett nu kanske. 2 sextondelar. Eller en åttondel också. Sen G. Nej, det är F. Det här är F. Här är F. Alltså G, D. D. Och det är också 2 stycken. Så 2 sextondelar är också en åttondel. G nu då. E. Och därmed F. Vad är E? En sextondel. Vad är F? 2 sextondelar. Här. F. 2 sextondelar. Så får vi 3 sextondelar. G. H nu då. H. Har vi E adderat med F. Adderat med C. Adderat med D. Så E har vi redan där. En sextondel. Adderat med F. 2 sextondelar. Adderat med C. Vad är C? Där har vi C. Det har vi inte gjort. Där är bara en sextondel igen. Adderat med D. Vad är D? 2 sextondelar igen. Vad har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sextondelar. Man kan förkorta den i 2. Så har vi 3 åttondelar.